och bokstaven Sigma, så Viktor. Ja, men du har inte riktigt med dig namn, därför heter du Sigma nu. Olof heter jag. Ja, Olof. Är båda effekterna redo? Ja. Hälsa på er motståndare. På mitt kommando. Lägga! Bra! Snyggt! Första vintern till bokstaven Sigma, eller Viktor. Båda effekterna redo? Ja. Är du redo? Ja. På mitt kommando. Lägga! Andra vinsten till Olof. Det är den sista och avgörande. Är båda effekterna redo? Ja. På mitt kommando. Lägga. Ah, bra. Tror det, va? Ja, bra. Vinnaren och nu näst sist i segern. Publikens jubel! Wee! Wee!